Välkomna och god eftermiddag på er, ni som har tagit er hit nu på fredag eftermiddag för att roa er med datastrukturen. Det vi ska göra idag, vi ska prata lite mer om sortering och så ska vi komma in lite mer matematiskt på komplexitet, det här med, ni kommer ihåg att vi nämnde ordo, vi nämnde täta och vi kanske har nämnt omega också. Och så ska vi då jobba med binära sökträd idag. Det första angående sorteringsalgoritmer nu. Ja, ni kommer ihåg att vi har kvadratisk tidskomplexitet för vissa. Och vi har den här n log n-komplexiteten för en del andra. Kvadratisk tidskomplexitet, till exempel vilken algoritm? Insertion sort, ja. Om den inte är sorterad redan, för var den sorterad redan? Ja, då blev den ju linjär. Då ska den bara gå igenom alla talen och kolla att de ligger ordentligt. Och så har vi n log n som är till exempel merge sort, ja. Och quick sort om man har lite tur med hur man väljer det här pivot-elementet som man delar upp den i varje varv. Men vi ska titta lite mer på, om man vet lite mer saker om sina data så kan man kanske få en bättre komplexitet. Även om talen inte är sorterade från början. Och mitt första dumma exempel här nu då som är lite fånigt, det är att om vi har 10 tal. Och så vet vi att de talen är de första 10 talen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 till exempel. Hur lång tid tar det att sortera den? Nej, ingen tid. För vi vet ju vad svaret ska bli. Svaret ska vara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi behöver inte sortera, vi vet vad svaret är. Och det är kanske ett lite fånigt exempel. Men ta ett annat exempel. Att vi har en array med visserligen kanske många fler än bara 10-12. Men vi vet att det är innehållet i arrayen är tal. Låt oss säga från 0 till, eller vi tar samma som hade till vänster. 1 till 10, så här kanske det står 2, här kan det stå 4. Sen kanske det kommer ett par 4 till. 3, 10, 5 och så vidare. Men det är Niklas stycken tal här. Hur ska vi sortera den där arrayen? Ja, vi kan ju köra våran quicksort eller våran merge sort eller våran insertion sort. Men finns det något smartare sätt? Vi vet att den innehåller bara talen 1 till 10. Men det kan förstås vara dubbletter. Räkna hur många. Ja, räkna en, som man säger på engelska, counting sort. Vi gör en ny array. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och sen går vi bara igenom hela rejen. Här hittar vi en 2 och markerar där. Här hittar vi en 4 och markerar där. En 4 till. En 4 till. Sen kom en 3. Sen kom 10. Och sen kom 5. Och eftersom man kan hoppa direkt till rätt plats i en array om man vet vilket nummer på platsen det är, så tar det ingen tid att leta här, utan det enda som tar tid är att gå igenom den här. Och det är ju en, alltså Niklas stycken element. Ja, då tar det Niklas tid, det vill säga linjär tid. Vi bara räknar hur många det är. Och pseudokoden blir någonting i den här stilen. For i börjar på 1 till n. Gå igenom alla talen. Och då ska vi kalla den här arrayen någonting. Den heter kanske count. Och då skriver jag så här. Count, klammer, a, klammer, i.
och sen två slutklamrar. Det vill säga A-klammer I. Det är ju det IT-elementet i A. Till exempel trean där. Och så använder vi den trean som index in i den här counter-rayen. Och så behöver vi plus plus. Vi ska öka med ett operator som man känner igen från sin. Då har vi linjär tid här. Vad händer om det är, låt oss säga, inte talen 1 till 10, utan det kan vara vilket heltal som helst? Kan vi göra samma sak då? Ja, om vi har tillräckligt med minne i datorn. Det blir ju en, den här counter-rayen skulle ju bli inte 10 lång då, utan ja, om vi tänker oss vanliga 32 bitars heltal, då har man ju drygt 4 miljarder möjliga tal. Så att man får en array som är 4 miljarder tal lång. Och om vi vet att inget av talen förekommer mer än 255 gånger, så kan vi använda en byte. Då är det 4 gigabyte som går åt. Ska vi ha ända upp till flera miljarder förekomster av varje tal, ja, då får vi multiplicera med 4, för att 32-bitars tal, vanliga 32-bitars heltal, tar 4 byte och blir 16 gigabyte. Och har man det minnet, ja, då kan man göra så. Om man inte har en massa tal, man har 2 tal. Här har jag 2 tal. Och till exempel så kan det stå 8 och 5 där. Jag tror att vi har pratat om det fallet tidigare, har vi inte det? Funktionen toSort. Om inte annat så skriver jag upp den här. Här är rejen A. Ja, vad behöver man göra för att sortera den där? Ja, det är klart att man kan köra till exempel merge sort, dela upp den i 2 och mergea ihop dem. Men det är ju onödigt mycket jobb. Det är ju lättare att bara göra så här. Om A klammer 1 är mindre än eller lika med A klammer 2. Det här är plats 1 och det här är plats 2. Vad ska man göra då? Om det första talet är mindre än det andra och man ska sortera dem i ordning, vad ska man göra? Inget eller byta plats. Hur många tycker vi ska byta plats på dem? Ingen vågar säga det. Hur många tycker vi inte ska göra någonting alls? Ja, några i alla fall. Ja, då är de ju redan i ordning. Om det första talet är mindre än det andra, då gör vi ingenting. Gör ingenting, för då är det redan klart. Else, ja, då är de ju fel ordning. Då ska vi byta plats på dem. Jag skriver på svenska, byt plats. På A klammer 1 och A klammer 2. Och har man nu kört merge sort, ni vet att, och även quick sort, att när man kommer ner till att det bara är ett tal kvar så är man klar. Men om man kommer ner till att det är 2 tal i ett segment vi ska sortera, och då kan vi köra det där istället för att köra ett varv till med merge sort eller quick sort. Eller, vi har ett annat exempel, vi har 3 tal. Plats 1, plats 2, plats 3. Till exempel 8, 5 och 6. Ja, då kan man förstås också göra någonting liknande. Istället för att köra våran merge sort först på den där biten och sen dela upp den i 2, massor med jobb, så kan vi ju sortera direkt. Jag gör funktionen treSort. Inte att förväxla med tree sort, utan vi sorterar 3 stycken tal, 3 tal. Ja, då blir det något liknande här, fast det blir lite mer komplicerat med if-satser. Att om A klammer 1 är mindre än eller lika med A
klammer 2. Ja, då vet vi att de här första kommer i rätt ordning. Och då ska vi då kolla om tal nummer 2 är mindre än tal nummer 3. Så att i så fall kollar vi att A om A2 är mindre än A3. Ja, i så fall så var det ju rätt ordning. 1 är mindre än 2 och 2 är mindre än 3. Alltså tal 1 är mindre än tal 2 och tal 2 är mindre än tal 3. Och då är vi klara. Else, och så blir det en del stycken if-satser här. Men istället för att skriva hela den koden så ska jag rita upp det hela som ett träd. För man kan se det här som ett träd att mitt villkor här, om vi går tillbaka till two sort, är A klammer 1 mindre än A klammer 2. Ja, om det är sant, ja, då kommer de ju i rätt ordning. I annat fall kommer de i fel ordning och vi måste byta plats på dem. Och ett liknande träd, man kallar det beslutsträd eller decision tree, kan vi göra för det här fallet med three sort. Att vi börjar med att kolla om A1 är mindre än eller lika med A2. Ja, det kan antingen vara sant, true, eller falskt, F. Och så gör jag samma sak som jag gjorde i ikonen här. Jämför A2 med A3. Kolla om A-index 2 är mindre än A-index 3. Och då har vi ju sett i det här fallet att ja, då var de i rätt ordning. 1, 2, 3 på det här viset. Och då behövde inte göra någonting. I annat fall, om det är falskt, ja, A1 är mindre än A2, men sen kommer A2 och A3 i fel ordning. Och eftersom vi inte har tittat på A3 än så skulle det kunna vara så att A3 är det minsta talet av allihopa. Så vi gör ett test till här. A klammer 1 är mindre än A klammer 3. Ja, om det är sant, då är det första talet det är både mindre än A2 och mindre än A3. Men A2 är större än A3. Så att då hade vi den här ordningen att det är 1, nummer 3 och nummer 2. Medan om A1 var mindre än A3. Eller att det var falskt att A1 var mindre än A3. Ja, då är det första talet där är det största och sen 1 och 2. Och låt oss göra klart beslut så här att det blir ungefär lika mycket på andra sidan här. Att om A1 var större än A2, det vill säga de två första talen kommer i fel ordning. Då kollar vi om A1 är mindre än eller lika med A3. Och om det är sant, ja, i så fall det var ju inte så att A1 var mindre än A2. Så A1 och A2 kom i fel ordning. Men A1 är mindre än A3. Så då kommer tal nummer 2 vara det första. Och sen nummer 1 och nummer 3. Däremot, om det där också är falskt då. Ja. Då jämför vi A2 med A3. Och det är antingen sant eller falskt. Falskt är kanske det lättaste att kolla på. För då kom de i helt baklänges ordning. Det blir falskt, falskt, falskt. 3, 2, 1. Men om det här sista testet nu var korrekt så blir det 2, 3, 1 på ordningen. Och om ni inte kommer ihåg alla detaljerna nu här och sen kan upprepa det här så vi kan i alla fall räkna hur många lövnoder på trädet som man kallar det. Vi har ju den, och vi har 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 den. Det blir 6 stycken. Och varför blir det 6 stycken möjliga fall vi har? Det är alltså 6 möjliga ordningar på de här tre talen. Varför blir det 6 stycken? N uppe till 2, så 3 uppe till 2. Nu tycker jag blir 9. Ja, det blir det. Men du är på rätt väg här kanske.
Ja, ni kommer ihåg fakultetsfunktionen. Tre fakultet är 3 gånger 2 gånger 1. Det vill säga, om vi ska välja det första talet, ja, då har vi 3 olika vi kan välja på. Och vad ska vara det andra talet? Ja, då har vi 2 kvar. Och sen när vi har valt det första, ja, då finns det ju bara 1 kvar, så det blir 3 gånger 2 gånger 1. Det vill säga, vi har, för att sortera Niklas stycken tal, så har vi Niklas fakultet stycken möjliga möjliga ordningar. Jag skriver Niklas fakultet permutationer, alltså möjliga sätt att ordna dem av en stycken tal, Niklas stycken tal. Och det intressanta nu är, hur högt blir det här trädet? Hur många jämförelser måste man göra? Hur högt blir trädet? Hur många jämförelser måste vi göra för att veta vilket av de här 3 fakultetfallen vi har? Och här kan vi räkna. Det är 1, 2, 3 jämförelser vi kommer att göra. Och då kan man ju kanske börja tro att det är linjärt på något vis. Nej, så skojigt är det inte. Utan ni kommer ihåg det här med att dela saker i 2 hela tiden och få 2 logaritmer. Hur många gånger man måste vika ett papper för att komma till månen. Hur många gånger man måste dela 4 miljarder tal för att komma ner på 1 tal och så vidare. Så höjden på trädet, det är ju 2 logaritmer. Höjden, eller antalet jämförelser vi måste göra. För det är ju det jag menar med höjden. Först gör vi den jämförelsen, sen kanske vi går dit eller dit. Och sen så gör vi i värsta fall 3 jämförelser. Och det blir ju då 2 logaritmen utav en fakultet. Och med hjälp av matematik nu som nog kanske går över min förmåga, så kan man komma fram till att ja, det där är med hjälp av matematik ungefär samma sak som en log n. Visserligen så är det 2 logaritmen av fakulteten, men det blir samma sak som en gånger log n. På ett ungefär, inte exakt. Och vad leder det där till? Ja, det här är ju det bästa sättet man kan göra. Ska jag sortera 3 tal? Strunta i loopar och migranter och uppdelningar i 2 pivotter och grejer. Utan bygg ett sånt här träd. Visserligen då hårdkodat för 3 element, men man kan ju göra motsvarande för 4 element och 5 element och så vidare. Men det här är då det optimala sättet att sortera Niklas stycken tal. Om man jobbar med jämförelser, alltså det vi kallar en comparison sort, att vi har en jämförelsesortering som går ut på att man jämför tal 2 och 2. Vi såg ju till exempel att med counting sort, när vi visste vilka tal det var som fanns i arrayen, så gick det att göra det här mycket snabbare. Men optimal, jag skriver på engelska, comparison sort. Alltså sorteringsalgoritm som jämför talen 2 och 2. Tidskomplexiteten n gånger log n. Och det är ju därför som merge sort är n log n. Quicksort, om vi har slumpmässiga data och har lite tur, är också en log n. Och insertion sort blev ju n, alltså linjär. Men det var ju i fallet att det redan var sorterat. Så att det gäller inte generellt. Okej. Bra. Men igen då, på riktigt när man gör till exempel merge sort, så går man ju inte ner till 1 element och sen mergear ihop dem 1 och 1. Utan när man kommer ner till kanske 3 eller kanske lite fler då, så
blir det snabbare att göra någon annan typ av sortering istället för att allokera plats och dela upp och hålla på. Okej. Bra. Så, nästa sak nu då. Ja, komplexitet. Och som sagt, vi hade den där som vi kallar för Ordo eller Big O. Och det har vi ju nämnt att det är en maxgräns, en övre gräns för hur lång tid saker tar. Och vi har omega, eller den heter omega, det är den grekiska bokstaven stora omega. Den där heter omikron. Som är en nedre gräns. En algoritm som är omega N2 till exempel, vi vet att den kommer att ta längre tid än kvadratisk. Och sen har vi då täta här som ligger emellan dem då, så att theta på engelska, eller vill man prata svenska kan man säga täta på det här viset. Och vi ska reda ut lite grann det där nu. Om vi har ett diagram här, och här har vi en som är antalet saker vi ska jobba med. Det kan vara antalet tal som vi sorterar. Det kan vara antalet noder i en graf eller någonting. Storleken på problemet helt enkelt. Och det här är tiden som det tar att köra. Och till exempel, om vi har en sån här kurva. Vad är det för kurva? Logaritmiska, precis. Ja, den planar inte ut exakt här utan den kommer att fortsätta att växa. Men vi skriver logen. Och vill vi ha en övre gräns för den? Ja, vi kan ju ha en. Det är en övre gräns. Eller vi kan ha en kvadrat, nej den backar inte tillbaka mot axeln där, men den växer sig. En kvadrat, och det är en annan övre gräns. Så log n är alltså ordo, för ni kommer ihåg, ordo var övre gräns. Ordo n och ordo n kvadrat och till exempel ordo n fakultet och så vidare i all oändlighet. Hur många olika övre gränser som man vill kan man ha. Om vi tar ett annat exempel nu, en log här. Vi säger att våran tidsfunktion jag gör så här, den börjar här borta istället. Om att tiden det tar att hantera Niklas element är 3 gånger 1 plus 10. Och vi har ju kallat det där ordo n. Även om vi har varit lite noggranna och talat om täta. Men ordo n, en övre gräns. Och om jag nu suddar ut mina logogrejer här och gör, återanvänder det här diagrammet, eller platsen för det i alla fall. Så, här har vi 10 och 1 som förut. Här har vi 1. Och så ska jag försöka då
Här kommer 1, 2 och så vidare. Här kommer 10. Och om jag ska rita den där så... Vid 10 så kommer den att vara... Ja, vad blir värdet på T av N när N är lika med 10? 40, precis. Så att jag gör en skala här som går till 40. Och då har vi 20 på mitten, vi har 30 där och vi har 10 där. Och så har vi 0 här nere. Då blir det ju så att den börjar på linjär, börjar på 10 och går till 40 här. Så att där tror jag att vi har vår T av N är lika med 3N plus 10. Hur får vi ihop det där med att den är att ordo n, att det ska vara en övre gräns? För titta här nu, om jag försöker rita en annan linje här, nämligen ja, det var lite snett. Jag ska försöka rita en rak linje här, det är inte så lätt. Ja, så. Här har vi ju n. Och ja, det stämmer att den är ordo n. Det är en övre gräns, men det är ju uppenbarligen fel, eller hur? För att den är ju mindre än våran tid här. Oh, man får göra två saker. Man får lägga på en konstant faktor. Och man får välja att börja vid ett visst n, till exempel 10. Så att om jag gör det, jag lägger på en konstant faktor, låt oss säga 4. Vad händer då? Jo, då får man ju 4n. Och de möts där och så sticker 4n upp där. Och om jag då väljer att börja efter det, för att man bryr sig inte om små n. Om antalet tal man ska sortera är 3. Och det går så fort ändå så man bryr sig inte. Så man bryr sig bara om stora tal. Så att om vi börjar vid n är lika med 10. Och lägger på faktorn 4. Och det där syns inte alls vad det står. 4n. Då blir ju faktiskt 4n en övre gräns. Så låt mig omformulera det här med att det är en övre gräns. T av n lika med 3n plus 10, det är våran riktiga tidsfunktion, är i det vi kallar ordo n, linjär tid. Ja, det är sant, det stämmer där. För definitionen på det då. T av n, och då säger vi att vi kallar funktionen f då, så att vi har två funktioner vi jobbar med. F av n och g av n, för t av n är ju tid som finns på axeln där, och där vi använder samma axel då, både för våran gräns, våran ordo och våran riktiga tid. Så f av n är i ordo av g av n. Och i det här fallet alltså så är f av n är ju 3n plus 10. Det sa vi att det är den tid som du tar på riktigt. Och g av n är bara linjärt n. Om och endast om, för nu känner ni igen, matematikens om och endast om. Det där är ekvivalent med att en konstant c gånger g av n är större än f av n för något c som är större än 0. Vi har en
konstant C här som får vara större än 0. Till exempel i vårt fall använder vi konstanten 4 här. Så väljer man konstanten 4, och då blir det rätt. Och så sa vi det att man struntar i småtal, och om vi då väljer en större än 10 så funkar det. Så att jag skriver en större än, och kanske till och med lika med, en 0. Och i vårt fall så var det 10. Och C var till exempel 4. Så ja, det är en övre gräns, men man får multiplicera vår komplexitetsfunktion med något tal så att den faktiskt blir större. Och så får man strunta i det som är i början av kurvan. Hänger ni med på detta? Halv. Halv. Det vill säga, f av n, den riktiga tiden. Och sen har vi g av n som i alla fall när n blir stort är större. Så det finns ett avstånd emellan dem. Och omega är ju samma sak då, fast då är det en nedre gräns istället. Så att om jag ska ha en nedre gräns här, jag kan rita det med rött, så blandar vi inte saker för mycket. Om jag tar log n, 2 logaritmer av 10, vad är det? Det är 3 ungefär. Så att log av n kan vi då använda som en lägre gräns för 3n plus 10. Och då blir det ju precis den motsatta definitionen här att på omega. Att t av n, som är vår funktion f av n, är i omega av den andra funktionen gn. Om och endast om c gånger g av n är mindre än eller lika med vår funktion n. Och igen då, man får välja konstanter för något c som måste vara större än 0, och alla n som är större än något värde på n. Då har vi en övre gräns och en nedre gräns. Och vill man ta i lite så kan man ju bestämma komplexiteten för nästan vad som helst genom att ta i ordentligt med den övre gränsen, ordo, och ta i ordentligt neråt med omega. Så att jag säger att ja, vi har en algoritm. Jag säger att den är ordo en fakultet upphöjt till en fakultet. Det blir väldigt mycket. Och jag säger att den är omega noll, kan vi säga. Eller den nollar, det är inte tomma mängden här, så att det ska stå noll där. Ja, det är ju sant. Alla algoritmer kommer att vara det. Men det är nu vi har nytta av täta. För det vi ska göra är att krympa ihop det här intervallet.
Här har vi våran Omega. Här har vi våran Ordo. Och här är våran riktiga funktion då, F av N. Och det vi vill göra nu är att krympa det här stora intervallet här. Där, jag låter de där två definitionerna stå kvar här. Och det blir lite som, nu ska vi ha en jämförelse här. Man kommer och ska åka berg- och dalbana. Och så står det en skylt där. Minst 140 centimeter. För att få åka i berg- och dalbanan här. Som. Jättekul att åka berg- och dalbanan. Men man får inte vara kortare än 140 centimeter. Och det där är ju våran omega. Och sen har vi en övre gräns också. Max, låt oss säga 240 centimeter. Man får inte vara längre än så, för då slår man i huvudet. Ja, då har vi en lägre gräns och en övre gräns. Om man nu slår ihop dem där. Om man på något vis får samma min och max, låt oss säga 187 centimeter och 187 centimeter. Ja, då har vi ju en bestämd längd som man ska ha. Och det är ju det som man skulle kunna kalla då täta. När omega och ordo, nedre gränsen och övre gränsen, sammanfaller. Det vill säga definition. Funktionen f av n, våran riktiga tid som det tar att köra. Är täta av en annan funktion g av n. Om och endast om. Vi har en konstant, vi kan kalla den C1, gånger G av N. Är mindre än eller lika med vår riktiga funktion. Och den i sin tur är mindre än lika med C2 gånger G av N. För några C1 och C2 och alla n större än eller lika med n noll. Och vad blev det där nu då? Jo. Det här. Att gn är en nedre gräns. Det var ju definitionen på omega här. Enda skillnaden är att jag kallar den här för C1 och den där för C. Men i och med att jag har två olika C här så behöver jag kalla den ena C1 och den andra C2. Och det här då, att funktionen ska vara mindre än en annan funktion gånger en konstant. Det var ju definitionen på ordo, den övre gränsen. Så det vi gör med täta är att vi använder samma funktion för den övre gränsen och den nedre gränsen. Och då kan man ju tycka att ja, men då blir det liksom inget kvar emellan. Men kom ihåg den här konstanten. Den här nedre gränsen kan till exempel vara 3 gånger n och den övre gränsen kan vara 5 gånger n. Och så ligger 4 gånger n någonstans emellan. Så att då slipper vi det där dumma som att all världens algoritmer är ordo en fakultet och på ett en fakultet. Och vi slipper att alla är omega 0. Vi kommer att få ett vettigt mått som varken är för stort eller för litet. Och det är ju det vi har använt hela tiden egentligen. När vi säger att tidskomplexiteten på
merge sort till exempel är en login. Då är det ju täta vi använder. Det är både en övre gräns och en nedre gräns. Okej? Okay. Och jag ska väl säga igen då att det är väldigt vanligt att man säger order då, alltså stora O här, när man egentligen menar täta. Och det är till och med så att nästan jämnt så säger man order när man menar täta. Utom just i en sån här kurs när man tittar på mer exakt vad matematiken betyder. Men i och med att det här är en sån här kurs så är det ju det vi ska göra i den här kursen. Täta heter täta här, det heter inte order. Okej? Okay. Bra. Sen finns det lilla omega och lilla ordo, men det bryr vi oss inte om här. Det är inte lika meningsfullt. Okej. Okay. Då så, nästa sak vi ska göra nu är träd. Och vi ska börja prata lite om grafer innan vi kommer in på träden. För träden är en variant av grafer. Men jag tror att vi tar rast nu så fortsätter vi kvart över. Okej? Okay. Ja, låt oss då fortsätta. Om alla vaknar. Så, grafer. Vad är en graf för någonting? Ja, matematiskt sett så består det av en mängd av noder. Som även kan kallas hörn. Och på engelska vertex, eller vertices om det är flera stycken. Och en mängd av kopplingar mellan dem. Man kan kalla dem kopplingar om man vill. Eller bågar. Eller edges på engelska. Och det här med hörn, eller vertex och edge, det är att man kan se det här som en sorts månghörning så här. Att här är hörnen och här är kanterna. Och så ser man det som en graf istället för en triangel. Och i det här fallet, om vi kallar mängden V för de noder som finns. Då är det V1, V2, V3, V4 och V5. Och E kan då vara mängden av edges, alltså mängden av bågar. Och hur anger man en båge? Man kan ange den som de två noder som den kopplar ihop på det här viset. Till exempel V1 och V2 ihopkopplade. V2 och V3 ihopkopplade och så vidare. Och om man hade tänkt sig att man hade alla kopplingar som går att göra. Alltså V1 till V2, V3, V4 och V5. V2 till alla de andra och så vidare. Då skulle man kalla det en kartesisk produkt. Ni vet att en kartesisk produkt är alla kombinationer som går att göra. Och nu skriver jag fel. Det är ju inte kartesisk produkt av alla bågar, utan det är en av alla noder. Nod 1, nod 2 och så vidare. Så att E mängden av bågar är en delmängd av den kartesiska produkten av noderna med sig själva. Man brukar inte bry sig om parallella vägar. Så att om vi till exempel har två vägar, eller till och med tre vägar mellan V1 och V2, så brukar man betrakta det som en då. Beror ju lite på förstås tillämpningen. Om det här är städer och så är det vägar emellan dem, så kan det ju vara så att det här är den snabba vägen, men det här är den natursköna vägen, och det där är en väg som är jättesnabb men som man får betala tull för att åka på. Och vi brukar inte heller vilja ha bågar tillbaka till samma nod, även om i en del fall så behöver man bry sig om det. Ja.
Det finns också riktade grafer, eller directed graphs. Då har de här bågarna pilar så att man kan bara åka till exempel åt det här hållet från V1 till V2. Och kanske från V1 till V4 och på det här viset. Och då blir det ju plötsligt väldigt viktigt att hålla reda på om det finns flera kopplingar. Till exempel kan det vara så att vi kan åka från V1 till V2 och från V2 till V1. På engelska directed graph. Eller på svenska riktad graf. Om vi tittar på V1 och V2 så kan man åka från V1 till V2 tillbaka till V1. Och sen kan man stå där och snurra. Och det där kallas ju då en cykel. Behöver inte vara mellan bara två noder som V1 och V2, utan här har vi en annan cykel. Att åka jag från V1 till V4 till V2 och sen kan jag åka tillbaka till V1, det är också en cykel. Och de som har gått den här grundkursen i datavetenskap, ni kommer kanske ihåg att det finns något som heter Directed Acyclic Graph, DAG. Om man har en riktad graf utan cykler. Så får vi inte ha det där. Och sen vet jag inte vad det heter på svenska, connected graph. Det är alltså en graf där man från där alla noderna sitter ihop med varandra. Till skillnad från en icke-connected, till exempel den här då, där den är uppdelad på två stycken helt separata grafer. Och nu är det så att träd är en delmängd, det är ett specialfall av grafer. Så då ska vi titta på träd. Vi kommer att gå in på sen då. Efter träden så kommer vi att jobba med grafer och hur man letar sig fram genom graferna på olika sätt och söker igenom dem. Alla träd är grafer, men alla grafer är inte träd. Och om vi tänker oss ett riktigt träd hemma i trädgården. Här är marken. Här är roten. Här är stammen. Och så delar den sig lite så här. Lite knotigt träd då. Det här då är ju löv. De här som det inte växer vidare ifrån, de kallar vi för löv. Och roten kallar vi för rot. Och det här är då en inre nod i grafen, men som inte vare sig är rot eller löv. Och hur högt är det här trädet? Ja, när man ska... Tre, precis. För att man skulle ju kunna tänka sig hur många noder måste jag passera. 1, 2, 3, 4. Men tänker man sig det här som ett träd i trädgården. Ja. Då blir det ju mer naturligt att säga att det är 1, 2, 3. Höjden är 3. Så det är antalet, inte antalet noder på höjden, utan antalet bågar som man kan passera. Till det högsta lövet. Och sen vet ni att träd, där växer grenarna normalt inte ihop. Så vi kan inte ha något i den här stilen.
att den växer ihop. Så det finns alltid bara ett sätt att gå från en nod till en annan. Här skulle man ju kunna gå från roten dit och sen antingen dit och dit eller dit och dit. Men träd, i träd så växer grenarna inte ihop. Och träd är inte heller non-connected. Så att om jag har ett träd som står här och sen har jag ett annat träd bredvid. Ja, man kan kalla det för en skog, men det är ju inte ett träd. Utan det är en uppdelad graf. Så det där är inte heller ett träd, utan det är två träd. Och så har ni kanske sett då att i datavetenskapen, till exempel när vi tittade på våra beslutsträd förra timmen, så har man roten högst upp. I datavetenskap. Roten högst upp. Och sen kan det se ut så här till exempel. Så att man har löven längst ner. Och om man ska ha någon sorts formell definition på vilka grafer som ska räknas som träd, så kan man göra på lite olika sätt. Men det boken använder är att det ska vara en connecting graph. Alltså inte flera träd. Och det ska vara en stycken mindre antal bågar mellan noderna än vad det är noder. Det vill säga att träd är lika med en graf med en stycken noder och en minus ett bågar. Och som är connected också, att den inte är uppdelad på flera. Och då kan man ju börja undra att, men det där kan ju inte vettigt. Om jag till exempel tar den här grafen här. Nod 1, nod 2, nod 3, nod 4, nod 5 här borta. Och sen kan det vara nod 6 också här nere. Är det där ett träd? Det ser inte ut som ett träd. Vad är roten till exempel? Ja, tanken här nu är att man tar tag i en av noderna, vilken som helst. Säg en av dem. 1 till 6. 6. Och så tar jag tag i den och lyfter upp den. Om det här nu hade varit kulor som sitter ihop med snören. Och då lyfter jag upp sexan högst upp. Och så hänger den 4 under. Och under den så hänger det då nummer 3, nummer 2 och nummer 5. Och under trean hänger nod 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och då blev det ett träd. Det vill säga, om jag tar en och kallar den för roten, ja, då får vi något som kallas för ett rotat träd, eller rooted tree som boken säger. Den. Och det här kallar de bara för träd. Men nästan jämt när man jobbar med träd så menar man ju att det finns en rot. Så vi har valt en rotnod, så att alla träd, tror jag vi kommer att se den här kursen i fortsättningen, är rooted trees. Träd med en nod som är roten. Okej? Det här trädet nu som vi har här har ju, under vissa noder så finns det 3 undernoder, 3 barn till varje nod som man säger. Om det här är föräldern så är det här dess barn, och till exempel de där två är syskon.
Och om man har ett träd som kan ha tre stycken barn under en jord, då kallar vi det, ja, man kan kalla lite olika saker, jag säger att den här graden tre, men man brukar tala om att trädet har ordningen tre. Att det kan vara upp till tre noder. Alla har ju inte det. Till exempel, den där har bara ett barn. De har inga barn. Så är fem och två barn av fyra och sen... Vad sa du? Vad sa du? Är fem och två barn av fyra. Och sen ett är barn av tre. Ett är barn av tre, ja. Och tre är barn av fyra. Precis. Tre kan vara föräldrar. Tre, ja. Det är både förälder till nod 1 och barn till nod 4. Och nummer 1, 2, 5 är lövnoder. Sexan är roten och 3 och 4 är inre noder. Och det finns till och med fall där man kan ha hur många barn som helst till varje nord. Men det vanliga är att man har ett visst antal. Till exempel det här vi kallar binära träd. Och vad kan man ha de här till? Ja, en sak som man kan ha sådana här träd till är att representera uttryck i en kompilator, en interpretator. Om jag ritar upp eller skriver det här uttrycket 2 plus 3 gånger 4, ja, då måste man ju komma ihåg att gånger har högre prioritet än plus. Så vi ska börja med 3 gånger 4 är 12. Och sen ska vi ta 2 plus det resultatet så det blir 14. Det här kan jag rita som ett träd. Att här har jag 3 gånger 4. Och sen har jag ovanför det 2 där. Det där trädet motsvarar det här uttrycket. Och då ser man ju direkt att... Ja, om jag ska plussa ihop saker här så måste jag börja med gången här. Jag måste ta 3 gånger 4 först så att det blir 12 och sen kan jag plussa ihop 2 och 12. Det är en användning av träd. En annan användning är binära sökträd och det ska vi titta lite på nu. BST kan man förkorta det som binary search tree. Och det binära här är alltså inte att det har någonting med datorer att göra utan att det är två barn till varje. Ja. Det här kanske är en liten dum fråga, men hur kommer sig bara två och femma syskon inte trea här för att två och femma? Nej, alla tre syskon, det var bara jag som inte ritade ut allihopa. Om vi säger att rotnoden i vårt binära sökträd är 10, så kan vi till vänster ha 5 och till höger ha 20. Så att den har 2 barn, 5 och 20. Och femman kan ha 2 barn, 4 och 8. Och låt oss säga att 20-noden har bara 1 barn, 60, på det här viset. Och orsaken till att jag ritar 60 långt ut åt sidan där istället för rakt under 20 är att ett binärt sökträd fungerar på det viset att underträden under en nod, till exempel det här underträdet som finns under eller till vänster här om femman eller om 10 och det här underträdet, då är det så att alla värdena som står i det vänstra trädet är mindre än 10. Och alla som står i det högra trädet är större än 10. Och om man ska ha dubbletter, tillåta dubbletter, så kan man ju skriva att här ska det vara mindre än eller lika med 10. Och det här gör ju att det blir praktiskt just att söka. Det därför heter binärt sökträd. Om jag letar efter
låt oss säga talet 8. Ja, jag går till roten. Där står det 10. Och då vet jag att 8 finns till vänster. Så jag går ner det vänstra underträdet. Kommer till 5. Och 8 är ju större än 5. Ja, då måste jag gå till höger. Och där var 8. Så att jag behöver inte som till exempel med en länkad lista eller ej leta igenom hela. Och jag behöver inte krångla med att dela upp som man gör när man binärsöker i en sorterad array. Utan jag följer bara de här sträckor här ner till rätt barn. Och hur är då detta implementerat? Ja, det blir ungefär som de länkade listorna. Ni kommer ihåg att man har poster och så har man pekare som pekar på nästa post. Men nu har vi då 2 pekare. Lite grann som de här dubbellänkade listorna. Men nu är det inte så att den ena pekaren pekar på föregående element och nästa, den andra på nästa, utan den pekar på vänster subträd med mindre värden och höger subträd med större värden. Och ska jag göra samma sak som jag har här uppe, då blir det ju lika många noder. Här skriver jag 10 då. Så att en trädnod typiskt har 3 stycken olika delar. Nyckeln som är talet eller vad det är man söker efter. Och så en vänsterpekare och en högerpekare. Och den här noden med 5 ser ut så här då. Här har vi 4 och 8. Och sen när man kommer ner till en lövnod, ja, då är det inga vidare pekare utan då är det kryss här. Det vill säga det betyder null eller nill. Det är inte någon sorts cirkulär sak att de pekar tillbaka till början eller något sånt. Och här till höger där jag har noden 20. Ja, vänstra subträdet finns inte så den, där sätter jag ett kryss för null. Men det högra subträdet, nej, fel. Där har vi 60 noden med, som är en lövnod, så bägge left och right eller vänster och höger pekarna är null där. Sen kan det också vara praktiskt att ha en pekare upp till föräldern. Så att, nu har jag inte ritat det här, men man kan tänka sig att vi lägger till en uppåtpekare tillbaka till föräldern. Så att då blir det 4 olika saker i varje nod. Så. Och i den här rotnoden så är det då ingen parent. Och sen behöver man en pekare till för att hålla reda på det här trädet. Så behöver vi någonstans ha en rotpekare som pekar ut rotnoden. Och om ni tittade på den här första labben med den exempellänkade listan så där gjorde man ju så att man packade in i en strukt som egentligen bara innehåller då var det first pekaren. Här kan vi ha rotpekaren. Så om det här är en trädstrukt, det kan bli lite tydligare kod om man har en särskild strukt för att bara innehålla rotpekaren. Låt mig ta samma data här och rita upp en annan version av det här trädet. Låt oss säga att vi har 20 som rotnod. Och så stoppar vi in de andra. Och 5 är mindre än 20 så den ska stå till vänster. 4. 8.
Har jag tappat dem? 4, 8, 5. 10 kan vi ha där. Och 60 där. 5, ja. Oh, det blir rätt. Ja, det där är ju ett träd med samma innehåll. Det är bara att det ser annorlunda ut. Så att det är inte så att det alltid ser likadant ut, trädet, om man har samma data i. Men även här så är det ju så att jag ska leta efter 8. Ja, det är mindre än 20 så jag går till vänster. Det är större än 5 så jag går till höger. Och där var 8. Man kan till och med göra så här. Här har vi ett annat träd. Är det där ett binärt sökträd? Ja, det är det ju. Det är bara att det är det man kallar ett urartat eller degenererat träd. Letar jag efter 8 får jag fortfarande liksom titta på roten. Ja, det är större än 4 så jag går till höger. Det är större än 5 så jag går till höger och där sitter jag 8. Det är bara att här har det urartat till en länkad lista. Vi kan till och med skriva lite pseudokod för hur man söker i trädet. Jag har ju sagt hur man gör. Man tittar på först rotnoden och sen ser man om man ska gå till vänster eller höger. Och så gör man det ända tills man kommer till den noden man sökte efter. Eller om jag nu söker efter, låt oss säga 13. Ja, då går jag ner här. Det är större än 10. Jag kommer hit. Det är mindre än 20. Ja, men där står det 0. Så att då fanns 13 inte i trädet. Så, låt mig skriva pseudokod för funktionen search som söker i ett binärt sökträd. Och då gör vi så här att jag börjar med att ha en pekare, vi kallar den X, som pekar på rotnoden. Och jag måste ha med vad det är jag söker efter också. Så sökfunktionen får en pekare till rotnoden. Och ett tal som är då, eller det behöver ju inte vara tal. Det kan vara textsträngar eller vad som helst. Bara det går att jämföra 2 och 2 och se vilken som är minst. Och i en del fall när man jobbar med datastruktur så skickar man ju pekare till en post. Så här, vi kan kalla den Y. Men om jag sökte efter en nod i trädet och skickade med en pekare till den, då har jag redan hittat den noden, så då är det ingen mening att söka. Så att därför är det förstås nyckeltalet här som man letar efter, som man skickar med till search. Och vi sa ju så här att om man söker efter 13 till exempel och kommer hit och har en nullpekare här. Ja, om trädet är tomt redan från början, om X är lika med nil, eller null med C-språk. Ja, då har vi ju inte hittat den. Så då gör jag return nil. Den fanns inte i trädet. Eller trädet var tomt snarare i det här fallet. Else. Och sen kommer det här då. Gå till vänster eller gå till höger. Så om det här talet som jag söker efter, wanted, är mindre än x.key. Om vi då antar att det här fältet här då heter key. Och de här två pekarna heter left och right. Ja, om wanted är mindre än key, då finns ju alltså den här sökta talet, om det finns, i det vänstra subträdet. Ner här alltså. Så då kör vi rekursion här. Jag anropar search rekursivt. Fast inte med en pekare till den här noden. För det har redan varit. Utan med en pekare till den noden. Det vill säga jag skriver return. För man ska ju returnera. När man har hittat den. Search. Och så skriver jag x.left. Och jag behöver skicka med wanted där också.
det jag letar efter är större än den här nyckeln som finns. Jag letar till exempel efter 13 och har kommit till rotnoden 10 här. Ja, då ska jag gå ner i det högra subträdet. Så än en gång så anropar jag search recursivt. Och jag ska returnera det som den returnerar. Så jag skriver return. Search x.right, wanted. Är jag klar nu? Har jag glömt något? Ja, jag har glömt något. Vad är det jag har glömt? Byta pekare? Byta pekare? Nej, det vet jag inte vad du menar. Ja, någon gång kanske man hittar det man söker efter. Så om x.key är lika med wanted. Ja, om vi nu antar att det inte finns några dubbletter. Else. Då måste det ju nu vara så att x.key är lika med wanted. Och då returnerar jag ju den här noden. För jag har hittat rätt nod, så jag returnerar den. För att det man vill göra med search är att hitta den noden där talet wanted finns. Så. Och man behöver faktiskt inte göra en rekursiv. Utan det här rekursiva anropet gör, det är ju bara att det letar i det ena subträdet. Och man skulle ju lika gärna kunna göra en loop. Att man flyttar x så att den pekar på den här noden och den här tills det kommer till 0. Så att om man vill så kan man istället skriva så här. Fortfarande, jag har en x-pekare som pekar på roten. I det trädet jag ska leta i. Och sen gör jag en loop. Jag skriver while. Till att börja med x ska ju inte vara nil, för då har jag antingen tomt träd från början eller så har jag kommit ner till en lövnod och det sökta fanns inte i trädet. And wanted är skilt från x.key, det vill säga om x inte är nil utan den pekar på en nod. Ja, då är det i alla fall inte så att det var rätt nod som jag hittade, utan jag måste fortsätta att leta med det. Och då kan jag göra så här att om x, eller om wanted, är mindre än x.key, ja, då ska jag gå ner i vänstra subträdet. Så då sätter jag bara x till att vara x.left, det vill säga x pekar nu här, nu ska den istället peka där. Så jag skriver x är lika med x.left. Else. Ja, vi vet att det är inte så att wanted är lika med x.key. Vi har inte hittat rätt nod. Och den är inte mindre heller. Så att då måste den vara så att wanted är större än x.key. Och då ska vi gå ner i högra subträdet. Så jag sätter bara x att, jag skriver så här, x tilldelas x.right. Och sen för att vara tydlig med att det här är tilldelning och inte jämförelse så skriver jag kolon lika med på bägge ställena här. Och när man har kört klart while-loopen, antingen så är x nil eller så pekar den på rätt plats. Så jag gör som så på slutet här att jag returnerar x. Och då är det antingen en pekare till rätt nod, där det sökta talet finns, eller så är det nil.
Och den här kommer ju då att vara, om trädet är ett sånt här snyggt balanserat träd, att vänstra underträdet och högra trädet är ungefär lika höga. Ja, då kommer man ju ha den här tvålogaritmen. Att vi jobbar oss med, den får en tidskomplexitet på tvålogaritmen av antalet tal i trädet. Om det är ett urartat träd, till exempel den här länkade listan som jag visar här till höger här, ja, då blir det ju tyvärr tidskomplexiteten linjär i trädet. Så man måste leta igenom hela mängden med tal. Okej. Då hinner vi göra i alla fall minimum och maximum. Om jag vill hitta det minsta talet i trädet, hur gör jag då? Det är ju det där. Om jag vill hitta minsta talet i ett binärt träd, hur gör jag det? Vi går till vänster. Jag går till vänster hela tiden, för att om jag är på en nod här, ja, allting som är till vänster är mindre. Så att om det finns ett subträd till vänster, då är det ner i det trädet jag ska gå. Om det inte finns något subträd till vänster, säg att jag står här vid 20. Ja, vad är minst i det subträdet? Ja, hade det funnits några mindre tal så hade de ju varit här till vänster. Och vi vet att alla till höger är större, så att då är det ju den här. Om det inte finns något subträd till vänster, då är det den noden man är vid. Så vi ska alltså gå till vänster tills det tar slut. Då är vi vid den minsta noden. Som pekas ut då till att börja med en pekare till noden X. Ja, vad var det vi sa? Om X.left, om det finns någonting till vänster, då är det saker som är mindre. Så att om det här är skilt från nil, ja, då, eller vi gör så här istället. Vi säger att om det är lika med nil, ja, då har jag hittat rätt plats. Då fanns det ingenting som var mindre. Jag är till exempel här. Det är det minsta i det här subträdet här. Då returnerar jag det. I annat fall, ja, då rekursivt går jag ner i det vänstra subträdet. Så jag skriver return minimum av x.left. Och precis på samma sätt som med search så går det att göra det här utan någon rekursion. Man gör en loop istället och går till vänster ända tills man kommer till nil. Så att om jag bara skriver samma sak här nu som en loop här. While x.left är skilt från nil, så säger att x får ett nytt värde, nämligen x.left. Och när vi har kört ända tills vänster är nil, till exempel här, ja, då har jag kommit till rätt plats, då ska jag returnera den. Så att efter loopen här så är jag på rätt nod, så jag skriver return x. Och vi behöver ju inte göra några jämförelser. Man kan ju tänka sig, ska jag hitta minsta talet i trädet så skulle jag behöva jämföra dem lite grann. Nej, det behöver jag inte göra, utan jag vet att det är den allra vänstraste av alla noder i trädet. Det kommer att vara den minsta. Ungefär som man har sorterat array, och då är det ju det första talet som är det minsta. Maximum lämnar jag som övning åt er. Nu när jag har gjort minimum. Men, ni ska få berätta för mig, vad är det som är fel med den här koden nu? Det finns en ganska allvarlig bugg i bägge de här.
Ja, vad händer om trädet är tomt redan från början? Så att x är nil redan från början. Ja, då kommer man ju in här. Och när det står x.left, då betyder ju förr pekaren x till det den pekar på. Och tar den här left-pekaren och kollar om den är nil. Men det som händer när man följer en nullpekare eller nillpekare till det den pekar på, den pekar ju inte på något. Så då brukar programmet krascha. Så att man kan ju förstås se det som att ja, om jag har ett tomt träd och ska ta det minsta talet. Det finns ju inget minsta tal. Så det är okej att programmet kraschar. Det får då betyda att det fanns inget värde som gick att returnera. Men det kan ju vara lite jobbigt. Speciellt när man programmerar i C. Där det som jag har kallat krasch nu egentligen är det som kallas på riktigt för odefinierat beteende. Vad som helst kan hända. Följer jag nullpekare i C så är det inte säkert att programmet kraschar. Oftast gör den det då. Det är ju det vanliga. Man får segmentation fault om man kör Linux. Men det kan hända helt andra saker också. Så det vi bör göra är nog att lägga till en liten koll här. Att om x är lika med nil så return nil. Det vill säga man märker att det inte finns något minsta element i trädet genom att man får en, inte en pekare till en nod utan man får nil istället, en nullpekare. Det som vi har kvar nu, som inte hinner göra idag, är vad vi skulle kunna kalla för in-order tree walk. Det vill säga gå igenom alla noderna i trädet i ordning. 4, 5, 8, 10, 20, 60. Ska vi också göra med en rekursiv funktion. Och sen har vi de här som ni kommer ihåg från Lab 2, successor och predecessor. Är det så enkelt som att, låt oss säga man står på nod 5 här, vad är nästa större tal? Ja, det är 8. Är det så enkelt som att man alltid går till höger? Vad säger ni? Nej, det är ju inte det, för att säg att jag står på 8 och ska ha nästa högre tal än 8. Då måste jag jobba mig upp i trädet här och hitta 10. Så successor och predecessor, de var jobbiga nog när man har en länkad lista. Men det blir lite komplicerat här också. Och förutom dem så har vi tree insert. Alltså när man lägger till nya tal i trädet. Och det kan jag berätta redan nu att vad man gör är att man letar rätt på den plats där elementet skulle funnits. Om det hade funnits. Och så stoppar man in det där. Så tree insert är inte så komplicerat. Och sen kan man stoppa in saker i trädet så kan man ju ta bort dem också. Så tree delete ska vi titta på också. Men det blir på onsdag som vi ska göra det här. Och innan vi slutar då. Så jag funderar på att lägga in ett tillfälle till mot slutet av kursen. För repetition och frågor inför tentan och sånt. Och då är då frågan, när vill ni ha det? För sista föreläsningen, som är vecka 9 faktiskt, den kommer inte jag ha, utan det är Katarina Landenberg som ska prata om non-polynomial och NP och P och sånt här. Däremot vecka 10, där har ni en massa labbar, men det kan ju vara lämpligt, för vecka 11 tror jag är omtenta period, så då kan vi inte ha det. Så att det blir någon gång vecka 10, och det som finns då när ni inte har labbtid inbokad, det är antingen måndag eftermiddag, tisdag eftermiddag, onsdag hela dagen eller fredag eftermiddag. Vad säger ni för något? Måndag eftermiddag, tisdag eftermiddag, onsdag när som helst. Inte torsdag, för då var det labba hela dagen. Och fredag eftermiddag. När vill ni ha den nya tiden? Måndag eftermiddag. Bra.
Jag om det nu går att fixa en sal, det är inte säkert. Men jag lägger ut ett anslag så ser vi. Okej, slut för idag.